11 23 Storhar beräkna kan vi väl. Jag vet inte om vi måste använda miniräknare här. Jag tror det. Därför att vi har den stora tal vi har. Och ja, den har inte sagt att vi kan använda. Vi får inte använda miniräknare. Då använder jag miniräknare på den här då. Skulle ta fram min miniräknare. 1127 för matte 1A röd och matte 1A gul. Och sen 1126 för matte 1B och matte 1BC. Göra större så att ni ser lite till. Så. Då så. Vi har 100 i A. Så ser det ut så här. 136. Nej. 1326. Dividerat med större. Men kom ihåg att vi måste sätta in 37 plus 65. Parentes där. Om ni har inte parentes som ingår i eran. Om ni har bara bordsräknare. Så ni måste räkna först 37 plus 65. Det är 102. Så 1326 dividerat med 102 kan ni göra. Det får ni exakt samma. Okej, ska vi titta på det nästa? Ska vi titta parentes. Det här är binö. 87 adderar med 69 dividerat med 13. Får vi 12 där. Eller vi kan räkna 87 adderar med 69. Så får vi 156. 156 dividerar med 13. Så får vi 12. Ska vi räkna C nu. C är 4272. Dividerar med parentes. 327. Så drar med 149. Så har vi 24. Om ni har inte det möjligheten med parentes. Så 327 minus 149. Det är 178. Så 4272 dividerar med 178. Det är 24 också. Så det gör inte så stor skillnad. Då har vi, ska vi se på det, så här har vi 76659, dividerat med 23, multiplicerar med 33. Vi får se vad vi får, den får vi. Men om vi tar 76659 dividerat med, skriver vi parentes där, 23 multiplicerar med 33. Det får vi 101. Jättestor skillnad, va? Varför det? Därför att vi måste räkna först. Om ni har två tal i täljaren eller nämnaren, då måste räkna först var för sig. Så 23 multiplicerar med 33 är 759. Så 76659 dividerat med 759 är det 101. Så jag hoppas att ni lärde er hur man räknar. Räknaren kan ge fel svar om vi matar in fel. Så det är jätteviktigt att vi matar in rätt också, även vi använder miniräknare.